size it. Legalize it, yeah. Legalize it. Alltså jag säger så här, vi pratar bara om Sverige så här. Sverige är så jävla bra. Det finns ett problem med att det inte är legal yet. Vi måste legalize it. Legalize it. It's a plant. It's a plant, man. It's a plant.